Nice one, Ryan. The Bob business. Bare Mikkel Grønholm. I'ma clip that and send that to Pita. No, it's just because Monkey like that seasoning, you know. Bruh. Gordon Ramsay. Yes, very much. That's what they call me. That's what the monkey called me, I think. Okay. Never mind. Hallå grabbar! Hallå grabbar, en tinkat! Men är han efterbliven? Ja, den. Det är lika skyldig med 2 miljoner IRL. Okej, okay, ja men jag hörde att Edvin skulle paya dem. Då ska jag kicka på dig. Vad säger du? Alltså jag vill ju kicka den här grabben för han gick för att fucka med. Ja men Edvin skulle paya sa han. Så du får höra med han. Edvin. Du får höra med han alltså. Alltså vänta, okej. Okay, jag måste... Är Evve Edvin? Ja, där är det. Är du hög? Jag vet inte, bara han heter Ervin och han heter Edvin. Ja. Jag vet inte vem som är vem. Jag har aldrig vetat vem som är vem. Det här är Edvin. Det är därför jag kallar det för Evve och det andra för Mäkni. Jag har ingen aning vem som är vem. Det här är Edvin. Alltså den här grabben. Edvin, alltså jag ser. Evve är Edvin. Nej, Evve är inte. Ja. Okej, för jag har aldrig vetat vem som är vem, men jag har inte frågat heller, för det är såhär, jag kan ha något smeknamn, så verkar det som att jag vet vem som är vem. Lite same faktiskt på den. Nej, alltså folk är känsliga. Alltså de är så fucking äckliga. Alltså jag älskar folk som fuckar Lukas, för Lukas förtjänar det. Fan. Jag kommer kicka dig. Jag gick från 2 till 11 på en fucking hopp. En fucking hopp. En hopp. Har du börjat Fyris eller? En hopp. Båda målen har varit sådär. Katarina, vad säger du? Han är viktigt så att jag ska på. Nu skjuter han stolpe in. Vad är det? Katarina, nu ska jag spela. Naken. Sluta kolla. Oj. Hallå? Jag kan expose dig alltså. Alltså jag är inte naken och bara ljuger. Skojar du? Kan inte rida, jag har mjukisbyxor på, ser du inte? Naken! Nej, det är inte sant! Åh, Erik! Åh, Erik! Jag kan köra på dig redan! Sluta grabbar! Jag spelar naken, det gör mig bättre, okej? Okay? Okay, då gillar du att skylterna klibbar fast i stolen eller? Ja, jag köra på dig redan! Ja, det är det enda! Vi orkar aldrig vid snabbt! Han simmer fötter alltså. En simmer fötter. Vem har simmer fötter? Lukas. Det var en only Luk. Det är ju en duck men. Jag undrar om du får någon simmar alltså. Vad ska du måla nu? Simma bredvid båten. Hopp. Upp på plankan. Ja, dyk. Vänta, jag ska skicka dig. Upp på plankan. Ska du göra färger eller? Ja, håll på här. Jag får inte vara törstig när jag ska på planka, vänta. Ska ni få se det här? Hörru, upp på plankan! Men... Upp på plankan, nu! Upp på plankan! Hoppe! Här, ja. Jag har den där, Edvin. Han ser mig, din lille. Va? Min
Vad är det? Det luktar skiren alltså. You're trying to play slick dog. Lite sneaky stanky. Det där var inte sneaky alltså. Vadå? Kommer du in på GTA eller Fabbe? Fabbelito! Ja, det är fan skönt alltså. Au! Kyrkan som jag brinner, passar det? Superduper fame! Vad fan är det för långa alltså? Är det superduper fame långa? Det är supermellanka, jag tar ju damen nu. Det är fulast jag har sett. Det är dags att köra någonting superduper alltså. Fuck är det där? Superduper fame! Här har ni quality teamkonto asså. Asså på helvete. Erik. Ja. Spelar du Rainbow eller? Håll nu din kamera. Ja. Hur många är ni? Ja, nej. Jo. Okej, buddy. Han sköt den, okej. Ja, vems mamma var det där? Är kläder på den här du spelar? Nej, okej. Men alltså, jag har kläder. Okej, buddy. Andra gången, Victor. Kom igen. Sitter och spelar spel naken. Alltså bra. Naket. Vilken nu kan vi höja. Det var helvete jag ville. Ja, Edvin. Ja men Edvin har blivit värsta av krigen. Värsta blarin alltså. Va? Värsting Blarry sådär. Alltså bror, alltså det hade Edvin börjat softa med mig alltså. Shit vilken G han hade vilken varit. Han hade glidit fram med sina hypebeast kläder men ändå han hade becknat han ändå. I bronfäver släkt eller? Lyssna stans bästa och alla stans bästa. Alla gillar asiater alltså. Nej, vem fan, alltså ingen tjej gillar asiater alltså. Vill du veta varför? Tiny Känns lite ämne. Känns lite ämne. Jag vill spela med dig, Vila. Det hade varit fort för att du inte spelar. De pickar min sida. Ooooooh! Ingen svar! Tiny, tiny, tiny! Nu är jag redo. Sådär. Så. Åh jävlar! Det fick jag skänna nu! Jävlar, han var ju fan en tredjedel av mitt HP, vad fan? En jävla tur. Ja. Han prickar mig. Ajt. Han tror han är en jävla gul. Ja. Åh, där kan vara... Ja. Har du eller? Nej, stolpjävel alltså. Åh! Oh! Det där var nasty, man.
Kolla den här damage. Kobe! Oh, jag träffar han! Alltså såg du min long range? Det var fin. Alltså du är dum i huvudet. Så kom jag tog min bil innan jag gjorde ner och sen så gjorde ner en session. Eller ska vi förbi på go-kartbanan? Mm. Go-kartbanan, var det den? Har inte du varit på go-kartbanan? Nej. Är det kommentar? Shola Mafia! By fruit! Vi hämtar nej. Jo. Åh, oh, Shola Mafia. Åh! Oh. My Camry's on my little wings. Said she loyal, but she do the thing. Dia got that dope. Jeezy got that coke. I'ma fuck it in the throat. Hit it once, let it go. I be buying out the stove. Chopper with a scope. I want all the smoke. Let a nigga come approach. Why is Gucci? Prada, but you still rocking Coach. Bitch, I'm OTF gang, so you know I do the most. Bitch, I'm rolling out the jiggers. Got my eyes wide open when I'm taking all these pictures. I'm a six-figure nigga. I'm about to hit the seven. Got the trap in the back. All the pills you be pressing. See, my clothes is expensive. Hoes say I'm impressive. Gang in the back. Little nigga, who you pressing? Be the same, then I pop a bean. 20,000 busting out my jeans. Ooh, my Camry's, I might do the wings. Said she loyal, but she do the team. Ooh, be the same, then I pop a bean. 20,000 busting out my jeans. My Camry's, I might do the wings. Said she loyal, but she do the team. This your bitch, she the homie bitch. On Instagram, you flex your homie shit. I remember I was broken shit. Now I got it, I'ma go with it. Got the drink, nigga, pour it up. Got your bitch and she blowing up. Ain't no nigga with me hoeing up. 100 shots, we gon' blow him up. Talking cash, where your money at? Me and Hoja moved 100 packs. Bring it back, that's about 100 racks. Then we pulled off in that Thundercat. Bleed the scene, then I pop a bean. 20,000 busting out my jeans. My Camry's, I might do the wings. Said she loyal, but she do the team. Bleed the scene, then I pop a bean. 20,000 busting out my jeans. My Camry's, I might do the wings. Said she loyal, but she do the team. Här är bra. Här kanske det var det här. Sten. Ja, det behöver vi inte. Sten. Okej. Okay. Oj! Jävlar!